is Sled Tracks TV, presented by Sled Tracks. Sled Tracks is proud to present the biggest production in our 14-year history. A test that will push boundaries, shatter expectations, and define the ultimate turbo machine. This year, we have gathered 8 of the most daredevil test drivers, along with 2 eager filmmakers. Henrik, the man from Boden, measuring in at 1.98 meters. With his razor-sharp technique and his leverage effect, he takes riding to scarily high levels. Andrea, the son of Klimpfjell, who loves to speak in front of the camera and with several snowcross seasons in his past. Emil, with his finished genes and no brain capacity when the helmet is snapped on, Crazy Tallow goes bigger and longer. Nothing is impossible. Fabian, the Norwegian who has developed his riding immensely over the last 4 years, a bundle of energy who always has positive vibes. Evelina, the preschool teacher from Vilmina who outrides most guys in technical tree riding. Emil, the son of Dorothea, who runs a business during the weekdays but rides with immense precision in the forest, jumps, and drifts on weekends. Jorgen, the old man of the group, closer to 50 than 40, but do not be fooled by his age. Both his technique and physicality beat most when it gets tight and steep. Seaman, with photography filming as a big interest, he captures the joy, moments, and emotions during Sled Tracks productions. Matthias, the heavyweight behind the magazine and camera who never gives up and always asks for more frames. Together they will face the 3 absolute rawest, strongest turbo sleds of 2024. Machines that were built to dominate in the mountains, designed to impress and conquer the tough terrain. Lynx Shredder RE 3900 Turbo R. The finished devil that is comfortable in big jumps as in gnarly slopes. Aggressive and durable. Polaris Cows Boost 155. The American weapon with razor-sharp precision and easy-to-ride handling. Ski-Doo Summit Expert 850 Turbo R. Canada's greatest pride that has pushed the boundaries of what technical forest riding and fun factor means. These brave souls and raw machines will meet in a battle where only one can stand as the champion. A test where the limits of what is possible will be stretched to the utmost. Who will overcome the elements? Who will master the machines? And most importantly, which one is the best turbo sled on snow for 2024 and winner of Sled Tracks Deep Snow Turbo Shootout? It's time to turn on the big screen TV, crank up the volume, and let the turbos spool to max. Let's ride!
Hej! Hjärtligt välkomna till Sledtracks stora turbotest 2024. Idag befinner vi oss i Jorm och vi har varit här några dagar med riktigt varierande väder. Det har varit allt från regn, snöstorm, solsken, you name it. Varierande förhållanden som sagt, och det har varit riktigt utmanande för våra nya maskiner som vi har testat. Och vi vill rikta ett stort tack till de som har gjort det här testet möjligt. Först och främst Polaris Scandinavia för lånet av deras Polaris Boost. Sen även BRP och Octan som lånar ut den här Lynxen och Skidon som vi har provat. Sen har vi varit och kört på Frostvikens skoterklubb, deras område. De har en hemsida som heter vinterturism.se där man kan gå in och titta. Där finns det kartor, dels hur områdena ser ut, men även vilka områden som är öppna och så vidare. Och sen med rådande omständigheter vi har med vädret som är just nu, så är vi väldigt tacksamma att vi får vara i Frost Equipments garage och spela in där. Det här snacket om turbotestet helt enkelt. Ja, häng med nu. Just nu så sitter jag på Lynx Shredder RE 850 Turbo R. En riktigt potent lösnömaskin, och jag vet Henrik, du reflekterar lite över bland annat fjädringen på just RE-modellen. Hur den har upplevts de här dagarna. Precis, man kan säga när man är hoppar och leker med den här så det har ju väldigt bra justerbarhet på dämparna. Det är ju lite grann busen i gänget. Men samtidigt, den har ju 36 tums framvagnen. Skulle man gått på DSen istället, då får du 34 tums framvagn, lite smalare. Det blir lite lättare att köra i skogen, och framförallt om du då ska hålla den på skrå och köra lite linjer, så lite är det en viss skillnad. Ja, jag håller med. Nej, men det märks att RN den är gjord för lite tuffare tag, hopp och lek, men DSen den ska jag säga är lite smidigare och mer följsam när man framförallt åker i riktigt lösnö i skog och tajt terräng. Så det är lite skillnader mellan dem som man ska vara medveten om. Men Jörgen, jag vet att vi har pratat lite om drivlinan också, motor och variatorer och grejer, och hur det har fungerat. Ja men precis, alltså BRP, de har ju verkligen fått till drivlinan till i år måste jag säga. Jag provade en motsvarande modell i fjol och det gick väldigt bra, men till i år så har de ju finlirat med allting, så att det är ju ingen tomvarvning, det driver på jättebra i hela register, och vid omtag så svarar du väldigt fint hela tiden. Så det känns som att den drar hårt och den drar väldigt länge. Det gör den går otroligt bra, det måste jag säga, och det märks ju som vi pratat om att det är skillnad från år till år, att de jobbar med programmering av motorkalibrering och variatorer, så det blir snäppet vassare hela tiden. Absolut, det blir finjusterat allt eftersom. Och sen som Henke var inne på så är det här RE-modellen, förutom dämpningen så har ju den även en liten hårdare matta kontra DSen. Så det gör ju den här maskinen ganska busig om man vill. Jag gillar att hålla på och köpa rulle exempelvis, och sådana grejer funkar ju jäkligt bra. Det är bra klös på leden, är också bra klös. Så den här kommer nog funka alldeles ypperligt på våren om man ska börja busa också. Ja, vi börjar ju närma oss den årstiden när det blir lite blöt snö mellan varven och kompaktare, och då är det ju bra bättre de här mattorna. Ja, absolut. Sen jag reflekterar varje gång över nu de här nya BRP-maskinerna. Alltså fit och finish, det är ju alltså toppklass på dem. Allt sitter där det ska, det är inget skrammel eller något som rasslar i plast och övrigt, utan det är riktigt bra finish på dem. Och så den här shot-knappen, den är ju gudomlig. Har man inte elstart men shotten, så ett drag på morgonen så har man i princip elstart hela dagen sen. Ja, det är grymt skönt faktiskt. Det är riktigt smidigt. Och sen har vi pratat lite om också, det finns ju otroligt stort tillbehörsutbud till de här. Du har ju linkfästena på tunneln där du kan ha olika väskor eller en reservdunk, och jättemycket tillbehör finns ju från BRP att tillgå. Så.
Näst på tur i gänget har vi Polaris Chaos Boost och det är ju 3:e säsongen som Polaris har sin turbomaskin ute på marknaden. Och även den har ju fått lite förfiningar. De har inte sagt så mycket vad de har gjort, men man märker att de går lite bättre från år till år. Och det är lite finjusterat, så de blir bättre och bättre med tiden. Henrik, vad har du för tankar kring boosten här? Ja, alltså boosten och kanske framförallt det här chassit faller mig lite grann som handen i handsken. Jag har lärt mig att gilla den riktigt mycket genom åren. Och jag tycker framförallt med egenskapen att den är så knivskarp. Du har ju väldigt lätt att kunna välja dina linjer och även kunna ändra linjer. Och när du då kommer runt på en vändning och lägger ner den, då stannar han där. Han är väldigt trygg på det sättet. Den är ju som inte nervös om du åker på skrå och sånt här. Vissa skotrar vet jag genom tiden har kunnat upplevas lite att du får vara lite på din vakt när du åker på skrå. Men den här är ju knivskarp. Precis. Och sen uppskattar jag även motorpaketet i den här. Det är mycket att åka med. Och jag tycker det är väldigt lätt att hantera den där effekten också. Det känns ganska... Där måste jag få komma in. Jag håller inte riktigt med. Okej att den är lätt hanterad, men om vi ser på våra två konkurrenter som vi har här på sidan med 850 E-Tech Turbo Roma, så upplever jag att den effektkurvan är mycket mer linjär. Boosten upplevs ju som ganska hård när den väl kommer, vilket gör att blir man kompis med den funkar jättebra, men 850 E-Tech Turbo Roma, den är ju mer, det blir bara mer effekt. Du har som samma linjära driv hela vägen. Det är min uppfattning om den i alla fall. Ja, jag tänker att effekten, det känner man ju verkligen. Den finns hos alla maskiner. Absolut, det är sjukt mycket att åka i allihopa. Så det är nog ganska jämnbörligt. Men det är olika effektkurvor. Så det är faktiskt olika karaktär på hur de känns när man kör dem. Ja, det är sjukt imponerande. Sen måste vi alltså boosten har ju ett jäkligt skönt ljud. Den har ju som ett väsande ljud. Det är ju klassiska Polaris-sången fast med mer väs i den också. Ja, från turbon. Ja, absolut. Så den låter ju jäkligt skönt. Ja, något jag reflekterar på själv är att jag tycker den känns ju fruktansvärt smidig i och med att den är smalare än de andra också. Du har ju 38 matta, men även tunneln är ju smalare. Ja. Det är 38 matta på Lynxen, men då har du ju tunneln är fortfarande gjord för en 40. Ja. Så där tycker jag Polarisen känns ju lite mer smidig när du sitter på den. Att benen står lite tajtare och det märks faktiskt. Ja. Sen har den ju även en skillnad, du har ju fotholkar på Polarisen, vilket inte de övriga har. Och lär man sig att köra med det eller uppskattar det, så känns det stor skillnad när man hoppar emellan. Kan dra lite nytta av det man får in tekniken. Ja, jag håller med. Sen är det ju den här 7S-displayen, den gillar jag. Den gillar jag skarpt. Jag tycker det är så grymt när man är ute och åker och ser precis var man är. Och man kan ju lägga in leder och ledsystem, så den uppskattar jag väldigt mycket på den här maskinen. Här har vi Summit-experten, 850 Turbo R. Svart som Batmans bil. Den ser riktigt rå ut och tuff design i nya G5-plattformen. Det jag tänker mest på när man kört den här är att den känns ju fruktansvärt smal. Den är ju 34 tum mellan skidorna. Så det känns som när man åker mellan träden när det nästan axlarna är på samma bredd som skidorna. Den är ju fruktansvärt smidig in i skogen och fin att åka på där. Och även den här Balata-justeringen man har här på tunneln tycker jag är fantastisk. När man kan dra åt Balata-remmen. Så ska du klättra riktigt brant, då drar man åt den. Och då, det är ingen, vad jag har känt i helgen, som rår på den här när du åker jättebrant upp för när du drar ihop den. Henrik, har du några reflektioner över Summiten? Men tänker man jämför mot de andra här, så tycker jag man har plockat väldigt goda egenskaper hos den här maskinen. Från Lynxen så har man ju tagit kanske busigheten framför allt. Har du Balatan här som du nämnde på långa läget, då är det väldigt lätt att fara och åka rulle, göra vändningar med all sån här bus i skogen helt enkelt.
Jag tycker även från Polarisen så har man kanske matchat hur bra den är att köra på skrov och åka tekniskt med. När du har ballaten även på det korta läget, då är det riktigt lösningsmonster. Men framförallt du håller linjen väldigt stabilt med när du lägger på skrov. Ja, den är fruktansvärt kompetent, det måste man säga. Jörgen, vad tänker du när du har kört Summiten nu? Ja, men precis, jag vill fortsätta lite grann på spåret Henke var in på. Eftersom det här är en stum matta som har stavar hela vägen ut så ligger den ju jäkligt stabil. Och sen så är den här T-motion, det är ju en stum. Ja. Det är ingenting som har ledat som du gjorde förut. Och det fanns ju inte den förut att du ville washa ut. Det finns ju inte på den här. Jag har känt mig jättetrygg på den här i helgen. Även när det har varit stökigt, det har varit tajt mellan träden. Så jag har känt mig trygg och liksom säker när jag har kört på den här. Ja. Det märks ju verkligen att Skido har ju byggt den här. Det är ju för den absolut tuffaste terrängen för lösnöåkare. Alltså, absolut. Så brant och bökigt som möjligt. Ja, det ska vara kniviga förhållanden. Det är där den kommer till sin rätt. Och små detaljer som man märker uppdaterade. Till exempel bromsen som du har 2 fingers grepp på som är justerbar. Så längden från styret. Så, ja, den känns väldigt komplett och kompetent. Vi har kört de här testerna under 7 års tid nu. Och det är fantastiskt kul från år till år att känna skillnaderna på årets hetaste maskiner. Och det är ju faktiskt, det händer ju grejer. Varje gång så är det ju någonting som är snäppet bättre. De går lite hårdare, de är lite smidigare, bättre fjädring. Och i år har vi varit 8 pers som har testat de här. Så vi har hoppat emellan och känt och krämt och fått lite olika uppfattningar. Eller hur, Henke? Ja, och det är ju stor skillnad i egenskaperna på maskinerna. Och när man då är 8 personer som kör dem så uppskattar man ju olika egenskaper olika mycket. Så när man då ska väga in en helhetsbedömning, ja då är det lite svårt att komma till ett beslut. Vad säger du, Jörgen? Vi har ju klurat lite på hur vi ska värdera bedömningen i år. Ja, men precis. Vi har tittat på lite andra kategorier än tidigare år. Alltså, vi sitter ju på riktigt knivskarpa vapen för typ 250 000 styck. Så det är ju inga billiga leksaker vi har att göra med längre. Det är ju fortfarande brutalt roliga maskiner, men det börjar ju kosta en slant att hålla på med det här. Så att ägande, finish, tillbehör, bränsleekonomi. Vi har ju som varit nere och grått och diskuterat ganska mycket detaljer. Det är det. Och de detaljerna, alla de har vi dragit ihop till en helhet. Och någonstans där har vi kommit fram till vinnare. Och trots att det är många olika viljor så har vi ändå varit ganska enade om den här vinnaren i år. Och årets vinnare, det är faktiskt en ny. Skido Summit Expert 850 Turbo R. Så stort grattis till den. En jättegrym maskin som alla varit sjukt imponerade av. Vi hoppas verkligen att ni har gillat det här testet. Men glöm för guds skull inte att följa oss på våra sociala medier. Facebook, Instagram, YouTube och självklart sledtracks.se och sledtracks.no.